Det där med videoblogg, det var ju rätt skoj tyckte jag, så jag kom på en till idé, och det var att läsa upp lite roliga citat från LFFs avtrupps grodbok. Jag tänkte visa den här lite och läsa upp lite roliga citat som har ploppat ut den senaste, ja, jag tror det är de två senaste åren som vi har haft den. Och så här ser den ut. Det är Thomas Särmo som har ritat utsida. Och ska vi se. Vi kan väl börja här då. Först ut är Anders Erlandsson, vilket inte är någon större skräll. Anders är förbannad efter en, jag tror det är en kvartsfinalsförlust i Centa Cup för ett par år sedan. Nej fan, säger Anders, nu lägger jag fan med skorna på lyktan. Den tycker jag är bra. Sen så har vi även den gamle gode Patrik Blad. Det står 1-1 i paus mellan LFF och Myckleby. Jag tror det är för två år sedan. Och Patrik Blad ska peppa på sina mannar inne i omklädningsrummet. Fan, kom igen nu gubbar. De här är ju för fan sämre än oss. God pep-talk där. Och sen så har vi även en gammel rev med här. Och det är ju han, Christian Lycke. Som alltid har rätt, men ibland så har han tydligen fel också. Och han sa så här efter träningen en gång. Koden till drickan var ju inte speciellt svår. Jag testade den 3 gånger och kom på den direkt. Bra där, Christian. Vi bläddrar vidare här. Anders Erlandsson igen. Jag hatar att nicka när bollen är i luften. Ja, smart. Och jag märker att jag har inte ett enda citat med. Men jag får ta de andra då. Hula sitter på Luna Café 2007. Jag tror det är jag som frågar Hula. Ska du ha en cappuccino till? Ja, säger Hula. Man får väl undra sen. Punkt, punkt, punkt. Det är ju inte påsk varje år. Han är god, Hula. Vad har vi mer här? Vi bläddrar vidare. Daniel Slätteskär, den gamle kaptenen. Han har en riktigt god groda här. Och vi var på träningsläger i Barcelona 2008, tror jag det var. Ja, det får det varit. Och Slätteskär får napp på krogen. Och det blir en omgång på stranden med soluppgången som bakgrund. Och då kände sig Danne tvungen att fråga varifrån denna snälla, rara tjej kom ifrån. Vänlig som han är. Where are you from, frågar Danne. I'm from Sweden, svarar tjejen. Ja, ah, säger Danne. Where in Sweden? Han är kingen. Vad har vi mer här? Ja, jag bläddrar här, men jag kan väl ta en som handlar lite om mig själv då. Det är träning. Mats Amundsson coachar laget och säger till mig: Joel, ta på dig en väst så byter jag dig efter en stund. Och jag utbryter: ja, det är som vanligt på matcherna då. Det var... Den sista kanske inte var så jävla roligt, det kanske jag bara. Men jag fick i alla fall vara med, och det är jävligt gött att kunna ha lite makt med den här bloggen och kunna skämma ut de andra lite. Det var allt för idag. Grodboken, tackar för sig. Där har ni det. Och så får ni ha det så bra. Hoppas att ni fick några goda skratt. Hej, hej, hej.